bilen. Ja, hur känns det, Roger? Åh, fy fan, jag får bara... Jävlar! Så jävla äcklig! Mm. Jag har bara kollat vad det är. Hej, hej, bort med händerna. Bort med händerna. Viskas. Ät och hjälp. Och Roger, vem får välja? Oh my god. Vem är vart kommer du till mig? Ja, det är den burken. Fan vad äckligt! Vi har trumpar där, det är inga problem. Va, helg! Ja, nej, Gabbe bort. Vad det luktar! Nej, vi tar jag får lunch, jag har kämpningar. Kom igen nu Johan, vad fan. Det är för mycket! Ät lite! Ät vad du vill ha! Nej, jag har inte sagt att jag ska äta. Fan, stoppa, du bara dricka ju. Ja, surfa i det. Surfa! Fan, stinker. Ja, fan, för du vill be en bit och skiten också. Jag tycker inte katt de råttor också, så det kan ju vara sånt det är också som jag hoppar. Åh, kan man ha ju sådär. Alltså, varför gör de? Kom igen då. En mamma. Alltså, kan vi ta gillar så bra? Är det en backpack? Fick du räckligt alltså? Ja, fan vad du skiter! Vi fan vad vill du se ut då? Varför gör de så? Tänk vad jag tappar om bilen. Jag hoppas att jag gör det. Okej, okay. Måste jag ta mera? Jag vill inte ha mera. Men, fan, kan du inte ta tre i rejäla en gång på råk? Ja, jag vill fan inte spy på en sån. Men det är ju det vi vill se. Ja. Du spyr fan här. Ja, gör det. Ja, du vill se lite spy, alltså det är action. Nej, fan, jag vill inte spy. Nej. Nej. Fan, du äter ju inte. I alla fall, du måste få vad du lutar för pengarna. Ja, men det är ju skit. Pengar, ja, nu. Det var han som betalade så. Ja. Jag tror det han må känna. Det är men det luktar ju jävligt gott. Ja, men ät då. Du smakar det lugnt alltså. Ja, jag är precis. Ah, fy fan. Jag åter på lax. Jag åter på lax. En tugga till. En sista nu. Kom igen, sista. En stor jävel. Hitta en stor jävel. En dritte. Kom igen. Drick upp såsen, va? Drick upp såsen. En, två, tre. Tejpa till. Fy fan vad dåligt. Finns det papper eller något? Åh, för oss, man! Du är livet! Ja, det är en fin! Vad fan, vi står, va? Ja, häng efter den där! Det finns en femte! Fingrarna i halsen, snälla. Är du dum eller? Jag kan inte spyr dig. Häng efter han. Jag lär inte göra det han ska köra. Fan Johan, kan du inte spyr? Jag kunde fått en dås då. Det låter ju spyr lite, annars är det så kul. Hur många tuggor var det? När du fick den där spyr. Det går inte bra. Det var bra gjort. Nej, du var stark. Ja, jag är stark. Det var stark den sista du gör. Nästa kör vi. Det var ju gratis. Vad hänger det för då? Du var en katt med. Usch. Hur mår du nu då? För jävligt. Det var för jävligt. Ja. Vad smakar det typ? Typ. Lever fast
Gammal jävla lever, fan smakar det. Gammal jävla lever. Vad smakar såsen? Den då? Smakar för jävligt. Smakar inte kyckling. Nej, det smakar fan inte kyckling. Det var fan kyckling. Jag vet förut. Förklara lite mer hur det smakar. Fan, vill ni kan smaka skit. Det är lugnt. Okej, jämför med något då. Smakar det skit? Ja, typ. Jämför med något. Pappis. Det är den lugna. Det är inte fan i någonting att slå där, det är kaffe kvar i morgon.